bilden av svartklädda Pixbo och framförallt Peter Runnestig. Styrningen betyder ledning 6-5. Svenska mästarna var ett tag i underläge 0-3 mot finländska Espoo. Han kallas för Zorro. Och det här är anledningen. 7-5 och en bortkollrad målvakt skulle få uppleva mer när Espoo lagom krupit i kapp till 8-7. Det målet knäckte motståndet och tog Europacup-guldet till Göteborg och Pixbo. Det är 214 dagar kvar till OS i Aten i augusti. Och idag inledde grekiska elitstyrkor övningar för eventuellt